There, ask the TSP of the back here. Pumier. Oh, yeah. Ask the TSP of the back here. Whoa. Uppers back here, up my neck. Ask the air. Come here, you see them? Go. Wow. Glömde timmen. Du glömde det lila. Okej, kom den här tre sprången igen. Följ med lite större språng här. Så att du inte kommer så nära eller så stort på det blågula. För då blir det så stort språng och då blir det svårt att få ihop till den sista lila. Lätta på handen här. Lätta. Och nu. Ja, det blir lite kortare. Ja, det är det. Vi kommer den igen.